Sebastian Wellman Martinez, MMA här med Oliver Enkamp som möter Guram Kutateladze på Erfa 6 på Solnahallen imorgon. Ja, jag fick visst uttalet korrekt på hans efternamn. Det stämmer bra det. Det har varit. Ditt var lite enklare att uttala. Mm. Nu, du går din tredje proffsmatch här, fortfarande obesegrad. Hur känner du nu? Du börjar bygga upp din karriär. Känns som att du börjar bli mer och mer bekväm i det. Mm. Definitivt. Man får ju mer erfarenhet. Man lär sig ta varje tillfälle och bygga sig från det liksom. Så ja, det känner mig själv säker och så mycket erfarenhet från tidigare matcher. Sist du tävlade var på Trophy. Du slog Erik Grejson i submission andra ronden. Hur ser du tillbaka på den matchen och din prestation? Inte så där jättenöjd. Det var missnöjd med att jag skulle använda mitt fotarbete lite mer. Men det som varje match så hittade jag någon grej som jag skulle vilja förbättra. Så tränade jag på den och sen till nästa match har jag fixat det. Då kommer det förmodligen något nytt. Så man helt enkelt utvecklas. Men den här matchen kommer definitivt bli bättre. Du möter då en lite halvmystisk omtalad snubbe. Ryktas som att han har gått konstiga 2-mot-2 matcher och ser sådär. Hur ser du på Guram som motståndare? Jo, jag vet att han är väldigt erfaren. Han har tränat sen han var liten i olika länder, Georgien och Ryssland, vad jag hört. Han har också gått mycket matcher som är osanktionerade, så det står kanske 2-0 på hans record, men jag tror han har fler än så. Men det skulle bli kul att se. Jag grottar inte in mig och forskar så jättedjupt i varje motståndare, utan jag tar det som det kommer. En fight är en fight för mig. Så jag ska bara göra mitt bästa. Jag fokuserar på mig själv istället för motståndaren. Vad ser du dig själv har den största styrkan eller fördelen i den här matchen? Jag tror att mitt game är lite mer modernt. Och jag tror att jag har lite mer av det som är specifikt för MMA. Jag tror att han är lite thai-boxing, lite jiu-jitsu och de här separata delarna. Men min styrka kommer nog vara i den här matchen att jag kan sätta ihop det bättre. Och delarna däremellan. Väldigt härligt att faktiskt höra någon som vågar ge ett konkret svar på den frågan. Så du ska ju då tävla här i Solnahallen, Irfa. Kan tänka mig att du har en hel del vänner och familj som kommer vara på plats. Ja, det kommer det bli faktiskt. Förra gången så vet jag att det var 15 stycken som kom. Nu kommer 71. Så att jag gissar att taket kommer lyfta. Ja, det var ingen dålig ökning där. Nej. Och vad har du för egna förväntningar på denna matchen? Det är ju många som ser fram emot detta. Ser det som två unga talanger på väg upp. Vad tycker du? Jo, men så är det väl. Mina förväntningar är ju som alltid att jag ska vinna förstås. Och lära mig något viktigt från matchen. Bli bättre. Något som jag kan ta med mig till nästa match. Annat än så har jag inte tänkt. Liksom. Och idealt då, hur ser den här matchen sluta? I en spinning heel kick i huvudet på hand såklart. Då kan vi hålla ögonen öppna för vad som förmodligen blir knockout over night i så fall. Om det blir en spinning heel kick signerad Oliver Enkamp mot Guram Kutateladze på Irfa 6 Solnahallen imorgon. Tack så mycket, lycka till. Tack själv.